Jag heter Robin Trygg och jag älskar att utmana mig själv. Men jag vet också vad som krävs för att lyckas. Var man här igen då? Jag har klättrat några av världens högsta berg såsom Aconcagua i Sydamerika, Mont Blanc i Frankrike, Mont Elbrus i Ryssland och Mont Everest i Nepal. De kommande 2 åren kommer jag ligga i hård träning. Jag har nämligen satt upp ett nytt mål. Att klättra 2 av världens högsta berg inom loppet av en dryg månad. Men fan. Mitt mål är att bestiga Chaoyo, världens 6:e högsta berg. Jag bara fick känna den här känslan. Jag ska sen ta mig till världens 6:a berg, Mount Everest, och ta mig upp via den branta nordsidan. Sa jag att jag gillar att utmana mig själv?